stannar snart här då. 50 kvar. Ja, 45. Linja är rätt långt upp på linjen här. 40 kvar. Bra. Henkovic har klivit upp här nu. Fem kvar här. 20 kvar. Det var nog en båt längd upp i linje. 15. 10, 9, 8, 7, 6. Bra start av Henke där. Ja, vad bra han gör det. Att han var hur lugn som helst.